Que Dios les bendiga, hermanitos. Gud välsigna er bröder. Aquí estamos otro domingo más, hermanos. Här är vi ännu en söndag morgon här. Y como decía la hermanita Jessica, ¿verdad? Hay que darle las gracias al Señor por todo. Och som vår syster Jessica sa tidigare så kan vi ge tack till Herren för allt det han har gett oss. Hace muchos años, hermanitos, hace más de 20 años. Det var Hace muchos años, Eh, hace det más var- de det 20 var- años. det var för länge sedan, för cirka 20 år sedan. Más de 20. Mer än 20 år. Un hermano Så kom en broder me regaló una Biblia, och tog och gav mig en bibel. esta Biblia que está aquí. Och det är denna bibeln som är här. Está viejita, yo la he forrado varias veces, pero hay que forrarla de nuevo. Den är väldigt gammal och jag har gett den ett omslag många gånger, men man måste göra det en gång till. Hace 22 años, algo así. Nosotros vivíamos en un campamento para refugiados. Och det var för ungefär 22 år sedan och vi bodde då i en flyktingläger. En las afueras de Estocolmo. Och det var utanför Stockholm. Y vino un hermano, o sea, ahí donde nosotros estábamos esperando que las autoridades suecas, ¿verdad?, vieran nuestro caso y nos dieran permiso de quedarnos o no. Ahí estábamos nosotros. Och då vi väntade på om att staten skulle se efter våra uppgifter och se varför och ge oss lov att vara kvar, så kom en broder då och gav oss den här bibeln. Un hermano que se llamaba Carlos. Och den här mannen då heter Carlos. Se llama. Heter Carlos. Se llama Carlos. Él es del país de El Salvador. Och han är från El Salvador. Bonito nombre de dónde venía, de El Salvador venía. Och det är väldigt fint det namnet, El Salvador. Y él hace más de 20 años, ¿verdad?, nos regaló una Biblia a mi esposa y a mí. Och El Salvador betyder frälsaren, han som räddaren. Och Él nos regaló la Biblia. och han gav oss den här bibeln då. Él con su mamá, ¿verdad?, la hermana Rosita, fueron ahí y nos hablaron de Dios y nos regalaron una Biblia. Han och hans syster gick till oss och talade om bibeln då och gav oss denna bibeln. Nos invitaron a ir a la iglesia. Por primera vez que yo fui a una iglesia, nos invitaron porque hacía frío, era otoño. Och då bjöd de in oss till kyrkan då för första gången då jag gick på kyrkan. Det var höst då, och då var det väldigt kallt ute. Y entonces él dijo si queríamos ir a ver una película de Jesucristo y tomar chocolate caliente. Och då frågade han oss om ni ville se en film om Jesus och ta lite varm choklad. Y yo fui, siendo sincero, yo fui por el chocolate caliente. Och för att vara ärlig så gick jag för chokladen som de bjöd. Hacía frío y chocolate caliente. Det var kallt och varm choklad. Así fue, hermanos, hace más de 20 años que yo conocí al Señor. Och det är så det gick till. Det var ungefär för 20 år sedan. Y esta es la Biblia, hermanitos. Och detta är Bibeln. La Biblia es una versión popular, esa que está ahí. Och det är denna version då, den är väldigt känd version som är väldigt populär. Está traducida al idioma de 1985, de esa época está traducida, en versión popular. Och den är skriven då år 1985, den här översättningen. Traducción de la Reina Valera. Och det är en översättning av versionen Reina Valera. Y la Biblia se llama así, Dios habla hoy. Och Bibeln heter så, Gud talar idag. Así se llama la traducción de la Biblia. Och så heter den här översättningen, Gud talar idag. Y ese es el tema de la prédica en el día de hoy, hermano. Dios habla hoy. Och det är tema på denna dagens predika, att Gud talar idag. Dios habla hoy, hermanitos. Gud talar idag. Así como hablaba antes, hermanos, habla hoy. Så som han talade förut så talar han idag. Yo le doy la gracia al hermano Carlos, ¿verdad?, y a su madre, porque cumplieron el ministerio que Dios les puso a ellos. Och jag tackar de här brodern Carlos och hans mor för att de gjorde sitt uppdrag, deras uppdrag de fick. De llevar la palabra a los que no lo conocían. Att bära ut, att dela på evangeliet till de som inte vet om det. Y para nosotros, hermanos, estando en ese campamento, hasta el día de hoy se cumplió eso, que Dios habla hoy. Dios nos habló, hermanos, a través de esta palabra, de esta Biblia, hermanos. Och genom alla dessa år så har detta gått i uppfyllelse, att Gud talar idag.
Porque hermano, Dios sigue hablando. För bröder, Gud talar fortfarande Como till oss. decía precisamente la hermanita Jessica, que a través de la prueba ahí en el trabajo, con tantas cosas que hacer, pues Dios le habló. Och precis som vår syster Jessica sa tidigare, att då hon fick den här tanken helt plötsligt att Gud talar verkligen till oss idag. Entre medio de todos los trabajos, de todas las cosas que hacemos en el día, hermano, aunque estemos ocupadísimos, hermano, Dios sigue hablando hoy, hermano. Fastän vi har många problem, många uppgifter att göra och vi kanske är trötta, men Gud talar alltid till oss. Como la hermanita Jessica decía, hermano, y no nos hemos puesto de acuerdo con ella, hermano, pero así es. Och No nos hemos puesto de acuerdo de hablar okej, lo och mismo. vi har inte, det är inte någonting som vi har tagit och fixat till nu tidigare, att hon skulle tala om detta temat, men hon talar just om det att Gud talar idag. Porque Dios es el mismo, dice la Biblia, no cambia, el que era ayer es el que soy y el que va a ser mañana. Och för att Gud, han ändras inte, han är densamme igår, idag och för alltid. Dios, hermano, todavía quiere hablarle a sus hijos. Och Gud vill fortfarande tala till er och tala till er, till sina barn. Lamentablemente, hermanos, lo que pasa es que muchas veces nosotros estamos tan ocupados, con tanto apuro en la vida, con tantas cosas que hacer, que no escuchamos la voz del Señor. Men tyvärr är det så att nu för tiden så är man för upptagen, eller man har mycket jobb så att man inte har tid till att lyssna på Gud. El correr al trabajo, el correr a la escuela, el correr a la casa, no escuchamos muchas veces la voz del Señor. Att springa till skolan och springa till jobbet eller kanske till någon annan sak vi måste göra, så hinner vi inte lyssna på Gud. El estar haciendo muchas cosas o el tener muchos planes planificados nos hacen que no escuchemos muchas veces la voz de Dios. Och många gånger så hör vi inte Gud för att vi planerar allt för mycket i vår vardag. Vi planerar saker som vi inte tänker på men som tar tid från Gud. Y lamentablemente se va haciendo así que la voz de Dios se va poniendo cada vez más despacito, más bajito, luego llega a ser un susurro y después ya no lo escuchamos. Och tyvärr är det så att med alla dessa saker vi gör så kommer vi höra Gud alltid mindre och mindre och mindre tills det blir bara ett susande och sen så hör vi inte han något mer. Pero no es Dios el que cambia, hermano. Dios es el mismo. Men det är inte Gud som förändras. Han är densamme. Somos nosotros los que vamos cambiando. Det är vi som ändras hela tiden. Muchos cuando conocen al Señor por primera vez, ¿verdad? Viene el primer amor que nosotros decimos, que queremos que el Señor es todo para nosotros, lo más importante. Många gånger är det så att för folket så då de tar emot Jesus för första gången så kommer ske detta som vi kallar den första kärleken. Och det är den tiden då vi vill att Gud ska vara med oss i allting, att vi läser om honom och gör allting med honom. Pero con los años, hermanos, Men sedan med tiden nosotros vamos apagando la voz de Dios. så stänger vi av Guds röst. Vamos dejándolo más de ladito. Vi börjar lämna han lite mer åt sidan. Y vamos perdiendo lo que nosotros decimos el primer amor. Och vi förlorar detta som vi kallar för vår första kärlek. Pero somos nosotros, hermanos, Dios no cambia. Men det är vi, inte Gud, som ändras. ¿Dónde dice la Biblia que Dios cambia? En ninguna parte. Dios es el mismo, dice. El alfa y el omega, el principio y el fin. El único. Och vart i Bibeln står att Gud förändras. Det står att han är början och slutet, alfa och omega. Att han är densamme varje år, varje dag. Al comienzo queremos que Dios nos guíe, ¿verdad? Queremos que Dios nos hable a través de su palabra y la buscamos y la leemos y anotamos y la rayamos y marcamos. Och i början så letar vi efter Bibeln. Vi tittar i Bibeln, vi läser Bibeln, vi läser hans ord. Vi hör han, vi tänker på han, vi gör massa noteringar och allt möjligt först. Pero con los años Men sedan med åren vamos dejando la guianza de Dios de lado. så lämnar vi den här strävan efter Gud åt sidan. El Espíritu Santo que nos guiaba, que nos ayudaba al comienzo, pues después lo vamos nosotros dejando de lado y porque somos tan habilosos después que podemos seguir por nuestros propios medios. Och sen efter en tid då vi kan saker och ting och då lämnar vi Gud åt sidan för att vi tror att vi kan gå så med den kunskapen vi har och fortsätta. Dios no nos obliga, pero Él nos muestra. Gud, han tvingar oss inte, men han visar oss. Y como Él no nos obliga, ¿verdad? Muchas veces pasamos por alto y no hacemos como Él nos dice.
Och eftersom att Gud inte tvingar så händer det, så sker det att vi tar och gör som vi vill, att vi låter det vara åt sidan. Porque ya somos cristianos grandes, ¿verdad? Crecidos espiritualmente, creemos que ya no necesitamos tanto de la guianza de Dios. För att vi tror att vi är så kunniga att vi redan kan allting efter den här tiden då vi har studerat och kunnat om ordet. Vi är nu vuxna liksom, och sen behöver vi inte handla mer. Estamos tan seguros de nuestro camino, ¿verdad? Que lo vamos dejando de lado. Vi är så säkra på att vi kan allting så att vi lämnar för att läsa om han längre. Y por ir detrás de Dios realmente no lo vamos escuchando. Por nosotros creer que vamos detrás de Dios, no lo seguimos escuchando. Och för att vi tror... Vi tror att vi följer Gud och då behöver vi inte Gud för det. Ja, och då tror vi att vi följer Gud, men då vi i verkligheten inte gör det. Vi tror att vi kan vägen, men vi kan inte. O tal vez serán que las pruebas, hermanos, muchas veces tampoco nos dejan ver a Dios y escuchar su palabra. Eller så kan det vara att alla prövningar och alla proven som sker låter oss inte komma till Herren. Tenemos tanta pena, tanta angustia en nuestro ser por la prueba que estamos pasando que no podemos escuchar la voz de Dios. Vi kanske är så ledsna eller så nedslagna av alla prövningar, eller vi känner oss trötta eller ledsna av någon anledning så att vi inte hör Gud längre. Muchas veces que estamos tristes y apesadumbrados con las pruebas, ¿verdad? Muchas veces no escuchamos la voz de Dios. Och för att vi många gånger blir ledsna eller nedslagna för alla de här proven som sker, så hör vi inte Guds ord längre. Hay un verso que yo quisiera compartir con ustedes en Lucas capítulo 24, verso 13 al 18. Det finns en vers jag skulle vilja dela med er, och det är i Lukas evangeliet kapitel 24, vers 13 till 18. Puede prender la luz. Lucas 24, verso 13 al 18. Lukas evangeliet kapitel 24, vers 13 till 18. Aquí vemos, hermanos, Och här ser vi då dos personas que seguían al Señor två personer som följde efter Herren. y están tan apesadumbradas que no pueden escuchar la voz de Dios. Och de är så infångna i problemen så att de inte hör Guds ord. Verso 13 al 18 dice así: Y he aquí, dos de ellos iban el mismo día a una aldea llamada Emaús, que estaba a 60 estadios de Jerusalén, e iban hablando entre sí de todas aquellas cosas que habían acontecido. Sucedió que mientras hablaban y discutían entre sí, Jesús mismo se acercó y caminaba con ellos, mas los ojos de ellos estaban velados para que no le conociesen. Y le dijo: ¿Qué pláticas son estas que tenéis entre vosotros mientras camináis? ¿Y por qué estáis tristes? Respondiendo uno de ellos, que se llamaba Cleofas, le dijo: ¿Eres tú el único forastero en Jerusalén que no has sabido las cosas que en ella han acontecido en estos días? Lukas evangeliet kapitel 24, vers 13 till 18. Det står följande: Och se, två av dem var just den dagen på väg till en by som heter Emaus och ligger 60 stader från Jerusalem. Och de gick och samtalade med varandra om allt som hade hänt. När det nu talades vid och överlade, närmade sig Jesus själv och slog följe med dem. Men deras ögon var slutna så de inte kände igen honom. Han frågade dem: vad är det ni samtalar om? Då stannade de och såg bedrövade ut. Och den ene, som hette Kleopas, sade till honom: är du den enda främlingen i Jerusalem som inte vet vad som har hänt de här dagarna? Muchas veces, hermano, la tristeza nos cierra los ojos y no podemos escuchar la voz del Señor. Många gånger händer det så att sorgen får oss att bli blinda och inte se någonting då Herren talar med oss. Muchas veces los problemas, hermanos, nos cierran los ojos y los oídos y no podemos ver ni escuchar la ayuda, la voz de Dios. Många gånger så är det så att sorgen tar och stänger av våra ögon och öron så vi inte kan höra eller se Herren när han talar med oss. Aquí tenemos a dos creyentes, hermanos. Här har vi två troende. Dos seguidores de Cristo que estuvieron con Él. Två som följde Herren, som följde Jesus. Y van aquí en un camino de 11 kilómetros hasta la ciudad de Emaús, hermano.
y ellos conocían a Jesucristo. Och här gick de i en väg som var 11 kilometer lång och de kände till Jesus. Pero ellos van tristes, Men de gick sörjande, de var ledsna. estaban demasiado tristes, hermano, De var väldigt ledsna porque ya Jesucristo lo habían crucificado, ya había muerto. för att Jesus hade då dött här. Han hade redan dött och de var ledsna för att han korsfästes. El maestro de ellos, el que estaba con ellos, el que le enseñaba, hermano, ya lo habían matado. Y entonces están terriblemente tristes. Och de är väldigt ledsna då för att de hade dödat deras lärare, han som lärde ut saker och ting till dem. Tal vez el dolor, hermano, les cegó los ojos y los oídos. Det kanske är smärtan som gjorde så att deras ögon vart tillslutna. Y yo me pregunto, hermanito, Och jag frågar mig själv då. ¿cuántas veces, hermano, estamos en pruebas, en angustia, en tristezas grandes y Dios nos habla y nosotros no los conocemos? Hur många gånger då har det inte hänt oss att då vi har problem eller bekymmer och liknande ting, så har vi missat någonting som Gud har sagt till oss för att vi varit så ledsna. Muchos reniegan de Dios cuando están en el problema. Många nekar till Gud då man är i problem. Muchos que ven el problema tan difícil, hermano, no quieren saber nada de Dios. Det finns många som har alltså så stora problem så att de förnekar Herren. Incluso cristianos, hermanos, que llevan tiempo en el Señor, si viene un problema grande, reniegan de Dios. Och till och med de troende, de som har varit troende under väldigt lång tid, de kan till och med också ta och sluta och förneka Herren då ett stort problem kommer. No quieren saber nada de Dios. De vill inte veta av någonting av Gud. Y si alguien viene y le dice, hermanito, Dios lo puede ayudar, Dios puede ayudarlo en este problema. Men och om man kommer till dem och säger, men broder, Gud kan hjälpa er, gå till Gud och tala med honom. ¿Cuántos son los que no quieren saber nada? Hur många är det som inte vill veta någonting? ¿Qué de Dios, qué nada de nada? Ingenting om Gud, de vill inte veta någonting av Gud. ¿Qué de Cristo? Porque le echamos la culpa a Él, ¿verdad? Och vad gör Kristus då? För vi oftast tar och ger skulden till honom. Muchas veces en medio de la gran aflicción, hermano, nos cerramos a Dios. Många gånger så då vi har problem så stängs vi för att vi inte följer Herren. Pero somos nosotros, hermano, no es Dios. Men det är vi som förändras, inte Herren. Dios habla igual como hablaba antes, Dios habla hoy, hermano. Gud talar likadant som han talade förut som nu. Pero el enojo, la rabia, la tristeza hace que no le escuchemos. Men att bli arg och ilska och sorg är den som stänger av oss. ¿Qué dijo Jesucristo en sus últimas palabras que le dice a Juan? Och vad var de sista orden som Jesus sa till Johannes? Un versículo que todos los nuevos creyentes lo han leído muchas veces, Apocalipsis 3 o 20, creo que está ahí. Och det är en vers som är väldigt känd för de nykristna som har läst den flera gånger säkerligen. Om vi går till Uppenbarelseboken. ¿Qué dice el Señor? Och vad säger Herren då här? Dice aquí, he aquí yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Eh, 3:20. Och Johannes evangeliet då 3:20 finns denna vers då. Se, jag står vid dörren och klappar på. Om någon hör min röst och öppnar den, så ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Dice que si alguno oye mi voz, entraré con él y estaré con él. Och här står det, om någon hör mitt ord så kommer jag gå med honom. Y voy a cenar con él, voy a estar en todas las situaciones de la vida con él, dice aquí. Och det står att han kommer äta med, han kommer ha måltid med, han kommer göra allting med oss. El que va a comer con nosotros, cenaré con ustedes, dice, y ustedes van a cenar conmigo. Es una gran bendición que está aquí. Och det här är en väldigt stor välsignelse, det som står här, att han ska ha måltid med oss och han kommer ha måltid med oss och vi kommer ha måltid med honom. Va a estar con nosotros, hermano, incluso en las cosas más pequeñas, en la cena. Och han kommer vara med oss i allting, även i de minsta sakerna som vi kanske inte tänker så mycket på är att äta. Pero yo voy a estar con ustedes. Pero si oyen mi voz y abren la puerta, muchas veces nosotros cerramos la puerta y no lo dejamos ya al Señor que nos hable. Så som det står, om någon hör min röst och öppnar dörren så kommer han vara med oss. Men många gånger händer så att folk stänger dörrarna för honom. Yo estaré contigo, dice el Señor. ¿Y por qué tantas veces
no lo queremos escuchar. Och jag kommer vara med dig. Och hur många gånger har det hänt så att vi inte hör dessa ord och inte tar emot det? Como dicen en los salmos, ¿verdad? En la mañana yo oraré a ti, yo hablaré contigo, dicen los salmos. Och så som det står i psalmerna, på morgonen så kommer jag att ropa på dig. Jag kommer att tala med dig. Y mis problemas los voy a poner ante ti por la mañana, dice el... Och mina problem ska jag överlämna till dig på morgonen, står det. ¿Hacemos esto nosotros como cristianos? ¿Dejamos cada día en las manos del Señor? Är det detta vi gör då som kristna? Är det detta någonting som vi gör varje morgon? Le decimos al Señor, ayúdame Señor por este día tan difícil que viene, o este día tan fácil, tan normal, pero ayúdame en este día. Säger vi så att Gud vet vad vi har i nudagen, vad vi har den här dagen, och många svåra ting kommer att ske, men hjälp mig. Tal vez hacemos eso, pero ¿y después? Det kanske är så att vi säger så, men sen, vad händer efteråt då? ¿Tenemos tiempo para reflexionar en el Señor? Har vi tid till att reflektionera, att tänka över Gud? Pensar en lo que Dios quiere hacer con nosotros en ese día. Har vi tid till att tänka på de saker som Gud vill att vi ska göra den dagen? Muchas veces hacemos nuestra oración como un SMS, un mensaje de texto, ¿verdad? Señor, ayúdame en esto. Y nada más. Många gånger händer det så att folket tar och ber till Herren så som det vore ett SMS. Gud hjälp mig med detta, och sen skicka iväg det. Y no esperamos la respuesta. Och vi väntar oss inte svaret. No tenemos tiempo para esperar la respuesta Vi de har inte Dios. tid till att vänta på svaret. Hacemos un mensaje de texto y lo mandamos, y al otro día lo mismo y lo mandamos, pero no tenemos tiempo para esperar del Señor. Många gånger händer det så att vi gör detta dag efter dag, att vi skickar det här smset, och sen väntar vi inte på Herren, för vi tror att vi inte har tid till det. Pero Dios, hermano, muchas veces tiene que hablarlo una y otra vez, para que nos entendamos. Men många gånger är det så att Herren måste tala om saker och ting gång på gång till oss, så att vi kan lyssna och förstå. Muchas veces tomamos la relación con Dios bastante a la ligera. Många gånger är det så att vi tar emot relationen med Gud så som vardagligt. Si Dios dice, ¿verdad?, que va a estar con nosotros, pues bueno, va a estar con nosotros y ya. Och om vi tänker, ja, Gud kommer vara med mig, då kommer Gud vara med mig. Ja. Si Dios dice que me va a bendecir, claro que me va a bendecir. Om Gud säger att han kommer att välsigna mig, klart det. Han välsignar mig då. Pero no tomamos el tiempo para reflexionar en nuestra relación con Dios y en lo que Dios nos quiere decir cada día. Men vi tar oss inte tiden till att reflektionera det som Gud vill att vi ska göra och det han säger till oss. Y si algo nos dice Dios en la Biblia, ¿verdad? Claro que sí, lo tomamos y seguimos avanzando. Och om det står någonting i Bibeln så tar vi det. Om det står någonting som Gud har sagt i Bibeln så säger men klart han sa det, och sen fortsätter vi. No tomamos tiempo para escuchar la voz del Señor. Vi tar oss inte tiden till att höra Gud. Como Pedro, hermano, cuando Jesucristo se le aparece después de que había resucitado. Cuando Jesucristo se le aparece a Pedro, después de resucitar Petrus, sí. Och slik Petrus som då Herren tog och visade sig inför honom efter att han vart korsfäst. Jesucristo resucita, ¿verdad? Y se aparece, y luego aquí viene Pedro está pescando y Jesucristo va y prende el fuego a la orilla del mar Tiberias. Bueno, ¿cómo dijiste? Decía yo que Jesucristo resucita, ¿verdad? Y Pedro ya han pasado el tiempo. Ja, efter en tid då, efter att Jesus hade återuppstått, så aparece aquí Jesucristo y se pone a prender un fuego a orilla del mar. Så uppenbarar sig Jesus och tänder en eld vid vid havet. Y le dice a Pedro que venga, que traiga los peces para hacer un asado, asar los peces y comerlos. Och då säger då Jesus till Petrus att kom hit så att vi kan laga fiskarna som du fiskar. Y Pedro viene, ¿verdad?, con tantos peces que casi se rompe la red, pero no se rompía, dice la Biblia. Och Petrus kommer då med så mycket, han har fått så mycket fisk då så att repet nästan går sönder, men det gick inte sönder, står i Bibeln. Y después de haber comido, Jesús le hace una pregunta a Pedro.
Och efter att de hade ätit så frågar då Jesus Petrus. Si vamos, hermanito, a Juan, capítulo 21, verso 15 al 17. Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 21, vers 15 till 17. Vemos aquí lo que ocurre. Så ser vi här vad som sker. Juan Johannes 21, 15 al 17. ¿Verdad? Jesús se le aparece, ¿verdad? Prepara el fuego, está esperando, le dice que vengan. Y después de haber comido los peces, le dice lo siguiente. Cuando hubieron comido, Jesús dijo a Simón Pedro: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas más que estos? Le respondió: sí, Señor, tú sabes que te amo. Él le dijo: apacienta mis corderos. Volvió a decirle la segunda vez: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro le respondió: sí, Señor, tú sabes que te amo. Le dijo: pastorea mis ovejas. Le dijo la tercera vez: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro se entristeció de que le dijese la tercera vez: ¿me amas? Y le respondió: Señor, tú lo sabes todo, tú sabes que te amo. Jesús le dijo: apacienta mis ovejas. Johannes evangeliet kapitel 21, vers 15 till 17 står det följande. När de hade ätit sade Jesus till Simon Petrus: Simon, Johannes son, älskar du mig mer än dessa? Han svarade: ja, Herren, du vet att jag har dig kär. Jesus sade till honom: för mina lamm på bete. För andra gången frågade han Simon: Johannes son, älskar du mig? Han svarade: ja, Herren, du vet att jag har dig kär. Jesus sade till honom: var en herde för mina får. För tredje gången frågade han: Simon, Johannes son, har du mig kär? Petrus blev bedrövad över att Jesus för tredje gången frågade: har du mig kär? Och han svarade: Herre, du vet allt, du vet att jag har dig kär. Jesus sade: för mina får på bete. Aquí tenemos a Dios hablando, ¿verdad?, con Pedro. Och här har vi då Gud som talar med Petrus. Claro, y Pedro responde rápidamente, ¿verdad? Sí, Señor, claro que sí. Och då talar då Herren till Petrus och Petrus svarade: ja, Herre, jag älskar dig. Y Dios habla nuevamente, ¿verdad? Cristo le habla nuevamente, le dice, y él contesta: claro que sí, tú sabes que yo te amo. Och Jesus talar då ännu en gång och frågar han till Petrus då om har han kär, och då säger Petrus: ja, jag älskar dig. Pedro actuaba así como muchas veces nosotros actuamos, así bien rápido, bien a la ligera, ¿verdad? Och Petrus, han många gånger agerar så som vi agerar allting och gör allting för fort. Escuchaba, pero no escuchaba. Dios le hablaba, pero aunque escuchaba, no le escuchaba. Han hörde honom, men det var så att han inte hörde honom på samma gång. Han hörde men lyssnade inte. Sí, Señor, yo te amo, claro que sí. Ja, Herre, jag älskar dig, klart att jag gör det. Muchas veces, hermano, nosotros no nos tomamos tiempo a pensar en lo que Dios nos dice. Många gånger händer det så att vi inte tar oss tiden till att lyssna på det Gud verkligen säger. Me amas, dice el Señor. Älskar du mig, säger Herren. Sí, sí, claro que lo amo, Señor. Klart att jag älskar dig, Herren, säger han. Escuchamos, pero no lo entendemos, no lo pensamos, no lo meditamos. Vi hör det, men vi tänker inte på det. Vi reflekterar inte över det. Me amas, sí, sí, yo lo amo, Señor. Älskar du mig? Ja, jag gör det. Muchas veces creemos entender, hermano, y no entendemos realmente. Många gånger är det så att vi tror att vi förstår, men vi gör det verkligen inte. Jesús pregunta nuevamente: ¿me amas? Och då frågar då Jesus för tredje gången: älskar du mig? Tú sabes que te amo, Señor, tú lo sabes todo. Och du vet att jag älskar dig, du vet allting. ¿A dónde quería llegar el Señor? Vart ville Herren komma med detta då? Es fácil decir en el apuro: sí, Señor, yo te amo. Det är lätt att säga: ja, Herren, jag älskar dig. Es fácil decir: sí, Señor, yo lo sigo a usted. Och det är väldigt lätt att säga: ja, Herren, jag följer efter dig. Pero pensarlo, meditarlo y estar seguro de eso es otra cosa. Men att vara säker på att tänka på och reflektera över det är en annan sak. Y Jesús le agrega lo que tenía que hacer: entonces apacienta mis corderos. Och då säger då Herren: det var en herde för mina får.
apacienta mis ovejas, le dice. Det står att han säger, var en herde för mina får. Si me amas tanto como dices que me amas estas 3 veces, me has dicho que me amas 3 veces, si me amas tanto, pues entonces cumple tu servicio, tu ministerio, lo que Dios te ha puesto a ti. Och om du älskar mig så mycket nu då, som efter att jag frågar dig 3 gånger, så gör det arbetet jag har utvalt dig till att göra. Porque el amor a Dios, hermanos, es probado por el servicio del creyente. För att kärleken för Herren, det blir prövad i de uppgifter man har att göra. ¿Qué hacemos con el amor que le tenemos a Cristo? Vad gör vi med den kärleken vi har för Kristus? ¿Qué hacía Pedro con el amor que le tenía a Cristo después que Cristo murió? Vad gjorde Petrus med den kärleken han hade för Jesus efter att han dog? Si leemos el capítulo 21, hermano, no lo vamos a leer, pero si ustedes lo leen en la casa, vemos que Pedro está junto con los otros pescando. Och om ni tar och läser hemma kapitel 21, då ser ni här att Petrus han var ute och fiskade med de andra. 3 años que estuvo con el Señor, ahora el Señor se murió, ¿y qué hizo Pedro? Se volvió otra vez a pescar. 3 år då han var med Jesus och fick lära känna av honom. Och då han dog, vad gjorde han efteråt? Han började fiska. El pescador de hombres que Jesucristo le dijo, ¿verdad? Se volvió otra vez a pescar. Peces. Den här personen som Gud hade utvalt för att fiska människor, för att fiska folk, tog och gick tillbaka och fiskade fisk istället. Por eso viene Jesucristo a él nuevamente y le dice, ¿tú me amas? Och därför kommer Jesus dit och frågar han. Entonces apacienta las ovejas, apacienta a la gente, háblale a la gente de mí. Och då frågar han, älskar du mig? Och då han svarar så säger han, ja men gå ut då och var en herde för mina får. Apacienta mis ovejas, vez tras vez le dice lo mismo. Och säger han gång efter gång, var herde för mina får. Pedro creyó que le había escuchado, pero no le había escuchado. Petrus trodde att han hörde honom, men han hörde honom verkligen inte. Dios habla hoy, hermano. Gud talar idag, bröder. Y le habló a Pedro ahí en ese momento. Han talar med Petrus just denna gången. Claro que Pedro tenía ¿cómo decirlo? A su favor tenía que él todavía no había recibido el Espíritu Santo. Och klart så var det så att som att säga till Petrus försvar, att han inte hade den heliga anden än. El Espíritu Santo todavía no había descendido sobre los creyentes, así que Pedro había quedado solo, abandonado, el Señor se había ido, estaban tristes, ¿verdad? ¿Qué iba a hacer? Han hade inte den heliga anden, de var ledsna, de var sorgsna för att det som hade skett, och de visste inte vad de skulle göra. Pero después vino el Espíritu Santo, ¿verdad? Y Pedro va en su primera prédica y habla con denuedo, dice la Biblia ahí en Lucas, en Hechos de los Apóstoles, capítulo 2, que habla con gran ganas, con deseo, ¿verdad? Y no se arrepiente de nada porque el Espíritu Santo le ayuda. Och sen om man läser vidare så ser man att då de får den heliga anden, så ser vi att den första predikan som Petrus har då inför folket, och han gör det med glädje, med den heliga anden och med vilja, och han ångrar ingenting för att han hade den heliga anden i sig. Står i Apostlagärningarna. Pero nosotros, hermanos, no tenemos nada que decir que no tenemos el Espíritu, porque la Biblia dice que todos los que han recibido al Señor tienen el Espíritu de Dios. El Espíritu Santo está en nosotros, así que nosotros no podemos decir, y como Pedro. Och Petrus hade åtminstone en ursäkt för att han inte hade den heliga anden, men vi kristna här, vi troende, vi har inte den ursäkten. Vi har fått ett uppdrag, men vi kan inte låta oss vara lata. Porque nosotros tenemos el Espíritu Santo. För vi har den heliga anden. Por eso el Señor le dice a Pedro vez tras vez, hasta que Pedro comprende. Och det är därför Jesus frågar Petrus gång efter gång, så att Petrus förstår. Muchos creen ser cristianos, hermanos, hoy en día. Det är många som tror sig vara kristna nu för tiden. Pero un cristiano es uno que escucha la voz del Señor y sigue lo que Dios le dice. Men en kristen är en person som hör Guds ord och som gör det han vill att vi ska göra. Un cristiano es alguien que escucha la voz de Dios, la entiende y la obedece. En riktig kristen är en som hör Gud och gör det och förstår det han säger. Si vemos aquí en Juan, en el mismo libro, Juan capítulo 10, verso 27 al 29. Om vi går till ett annat kapitel i samma bok, så kan vi se
capítulo 10, verso 27 al 29. Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 10 istället, vers 27-29. Dice así: Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen. Y yo les doy vida eterna, y no perecerán jamás, ni nadie las arrebatará de mi mano. Mi Padre, que me las dio, es mayor que todos, y nadie las puede arrebatar de la mano de mi Padre. Amén, Señor. Johannes evangeliet kapitel 10, vers 7-29. Mina får lyssna till min röst och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och de ska aldrig någonsin gå förlorade, och ingen ska rycka dem ur min hand. Vad min fader har gett mig är större än allt, och ingen kan rycka dem ur min faders hand. Y los versos 28 y 29, hermanos, se utilizan mucho y para decir que Dios lo tiene a usted y usted no puede ser separado del Señor. Verserna 28 och 29 används många gånger nu för tiden och säger att Gud har kontroll över dig och du kan inte komma iväg då. Porque aquí lo dice, y yo estoy seguro, y yo también lo creo, esto que dice aquí el verso 28 y 29, que nadie los puede arrebatar de la mano del Señor. Och jag tror på detta som står här, och det är sant det som står här. Jag tror på att Gud och ingen kan rycka dem ur min faders hand. Porque aquí lo dice. För att det står här. Pero aquí también dice en el verso 27, mis ovejas oyen mi voz y yo las conozco y me siguen. Men det står också i vers 27, mina får lyssna till min röst, och jag känner dem och de följer mig. Mis ovejas oyen mi voz. Och det står, mina får lyssna till min röst. Yo las conozco a todas mis ovejas. Jag känner till alla mina får. Y las ovejas estas me siguen. Och de här fåren, de följer efter mig. Muchas preguntas aquí, hermano. Det finns många frågeställare här, tankeställare. ¿Oímos nosotros la voz del Señor? Hör vi Guds röst, vi som är här? Porque aquí dice, mis ovejas oyen mi voz. För det står här, mina får lyssna till min röst. ¿Oímos nosotros la voz de Dios? Hör vi verkligen Guds röst? A través de la Biblia, que aquí dice Dios habla hoy. Genom Bibeln, och den här Bibeln som heter då Gud talar idag. Porque hay cristianos que ni siquiera leen la Biblia en sus casas. För det finns kristna som inte alls läser Bibeln hemma. Dios habla a través de la Biblia. Gud talar genom Bibeln. Dios habla a través de las circunstancias, como nos decía la hermana Jessica. Gud talar genom situationer, så som ett exempel är Jessica då som sa det. Dios habla cuando nos reprende también y nos dice, no sigas haciendo esto. Och Gud säger till oss då, Gud bestraffar oss också då vi gör fel, då vi felar. ¿Oímos nosotros la voz del Señor? Hör vi Guds röst? Y lo segundo que dice aquí, mis ovejas oyen mi voz. ¿Y qué dice luego? Y yo las conozco. Och vad står det efter då vad står det med i vers 27? Mina får lyssna till min röst, och jag känner dem. ¿Nos conoce Jesús a nosotros? Känner Gud oss? ¿Conoce Jesús quiénes somos nosotros, lo que hacemos nosotros? Känner Jesus oss för de gärningarna vi gör? Esto es bien terrible, hermano, muy terrible. Y uno lo puede decir bien fácil aquí y parece sencillo, pero es muy terrible, hermano, que hay lamentablemente muchas personas que se creen cristianos y Dios no los conoce. Och tyvärr är det så. Det är väldigt hemskt, och det här är svårt att förstå, för att det är någonting som man kan säga lite fort så här, men det är väldigt hemskt detta att det finns många kristna som tror sig vara kristna i nuet, men Jesus känner inte igen dem. No son conocidos por Cristo. De känns inte igen av Jesus. Que dicen actuar en el nombre del Señor, que dicen hacer cosas para Dios y Dios no los conoce. Det finns personer som säger sig göra saker för Herren, de vill göra saker till Herren, men Jesus känner inte igen dem. Mateo 7, 22-24 dice así. Matteus evangeliet kapitel 7, vers 22-24 säger följande. El día que el Señor venga, ¿verdad? Aquí. Det är dagen då Herren kommer då, Jesus kommer. Y dice así, muchos me dirán en aquel día, Señor, Señor, y no profetizamos en tu nombre, y en tu nombre echamos fuera demonios, y en tu nombre hicimos muchos milagros. Y entonces les declararé, nunca les conocí, apártense de mí, hacedores de maldad. Cualquiera pues que me oye estas palabras y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Och detta talar då om då Jesus kommer hit och tar hem till oss, och då står det att folk kommer säga, många ska säga till mig på den dagen,
Herre, Herre, har vi inte profeterat med hjälp av ditt namn och med hjälp av ditt namn drivit ut onda andar och med hjälp av ditt namn gjort många kraftgärningar? Men då ska jag säga dem sanningen. Jag har aldrig känt er. Gå bort ifrån mig, ni laglösa. Den som därför hör dessa mina ord och handlar efter dem, han liknar en förståndig man som byggde sitt hus på klippan. Vendrá el día en que a muchos le va a decir el Señor, nunca los conocí. Det kommer en dag då Jesus säger att till många personer att jag har aldrig känt er. Pero es que no estábamos profetizando en su nombre, Señor. Men är det inte så att vi har profeterat i ditt namn? Y en tu nombre echábamos fuera demonios. Och att vi drivit ut demoner i Y en ditt tu namn? nombre hacíamos milagros y orábamos por la gente y la gente se sanaba. Och att vi har gjort mirakel och under i ditt namn, att vi har bett och helat personer och massa andra saker. Nunca les conocí, dice el Señor. Men Herren säger, jag har aldrig känt det. No importa que estuvieran en los encuentros. Och det spelar ingen roll om det har hänt kristna, om ni har varit med i kristna möten. No importa que estuvieras cantándole al Señor. Det spelar ingen roll om ni har sjungit till Herren. No importa que estuvieras profetizando. Det spelar ingen roll om du har profeterat i Herrens namn. No importa que milagros ocurrieran y gente se sanara. Det spelar ingen roll om folk har blivit helade. Nunca les conocí, dice el Señor. Jag har aldrig känt det, säger Herren. Porque las ovejas de Cristo, las que el Señor conoce, oyen la voz. Dios las conoce y ellas le siguen. För att de riktiga fåren, Guds får, hör hans röst och Herren känner igen dem. Si Dios nos habla hoy, hermano, tenemos que nosotros que seguir lo que Dios nos habla. Om Gud talar med oss idag så måste vi lyssna på det han säger. Si Dios nos habla, hermano, escuchémosle. Om Gud hör oss så låt oss höra honom. Démosle el tiempo que Dios merece Vi bör ge honom den tiden som han förtjänar para escucharle, för att lyssna på honom, para seguirle, för att följa honom. para ser, no como Pedro, ¿verdad? Sí, sí, yo lo amo, Señor. Och inte för att vara så som Petrus var då han sa, jag älskar dig Herren. ¿Me amas? Älskar du mig? Entonces cuida mis ovejas, le dice. Så ta och var en herde för mina får, säger han till Petrus. ¿Me amas? Entonces sírveme, dice el Señor. Om du älskar mig så ta och tjäna för mig. No seamos con un corazón duro que no escuchamos la voz del Señor. Låt oss inte vara med ett hårt hjärta, med ett hjärta av sten, så att vi inte hör Herren. No tapemos nuestros oídos, hermanos. Låt oss inte ta och täppa för våra öron också. Si estamos pasando por pruebas, hermanos, no nos enojemos con Dios. Och om vi går igenom några prövningar eller problem, så låt oss inte bli arga på Herren. Esperemos en el Señor a ver qué nos quiere decir el Señor y cómo nos quiere ayudar. Låt oss vänta på vad Gud säger oss, vad han vill att vi ska göra och följa det han vill att vi ska göra. Que Dios nos ayude, hermano, a no estar tan ocupados que no tengamos tiempo para el Señor. Låt oss be till Herren att vi inte ska vara allt så upptagna så att vi inte kan vara med Herren. Si Dios nos dice, hermano, deje ese mal camino que está haciendo, eso que está haciendo no está bien, pues hagámosle caso y dejemos eso. Om Gud säger att sluta gå på den vägen, den där onda vägen som jag inte vill att du ska gå, så låt oss följa det han säger då. No seamos porfiados, tercos con el Señor. Låt oss inte vara envisa eller otåliga och inte följa Herren. Si vemos Proverbios, hermanos. Om vi går till ordspråksboken. Capítulo 1, versos 24-25 dice así. Och i kapitel 1, vers 24 och 25 står det följande. Dice así: Por cuanto llamé y no quisiste oír, extendí mi mano y no hubo quien entendiese, sino que desechaste todo consejo mío y mi reprensión no quisiste. Ni vägrade att lyssna när jag ropade, och ingen brydde sig om att jag räckte ut min hand. Ni förkastade alla mina råd och ville ej veta av mina varningar. El Señor, hermano, quiere hablarnos, pero nosotros muchas veces no queremos oír. Herren vill tala till oss många gånger, men det är vi som inte vill lyssna på honom. Aquí dice: extendí mi mano y no hubo quien entendiese. Han står att han räckte ut sin hand, men det var ingen som tog emot den. Desechaste todo el consejo, todo lo que yo te mostré en la Biblia.
Ni förkastar alla mina råd, alla de lärdomar som jag gav er som står i Bibeln. Y mi reprensión, porque le dije yo, ¿verdad? Nos dice el Señor, deja esto otro, pues muchas veces no queremos la reprensión del Señor. Och många gånger vill vi inte ha dessa råd som Herren ger oss, och då han säger att vi inte ska göra saker och ting. Dios, hermanos, habla hoy igual que ayer. Gud talar idag likadant som han gjorde igår. Igual que el día en que lo llamó a usted, hermano, a usted, hermana, el día que me llamó a mí, igual que esa misma vez, igual sigue hablando Dios hoy día. Likadant talar Herren så som han talar för er för första gången som han talar nu. No desechemos la palabra de Dios, hermano. Låt oss inte förkasta Herrens ord. Cuando Él nos habla en las situaciones, en las pruebas, en el día a día, Då han talar med oss, då vi har massor att göra, massa problem och massa prövningar som vi måste stå ut. muchas veces, hermano, también sucede que en lo más profundo de nuestro corazón nosotros sabemos que Dios nos está hablando, pero no queremos hacerle caso. Och det händer många gånger att vi vet väldigt djupt inne i oss att Gud talar med oss. En lo más profundo de nuestro corazón, ahí donde no sabe ni mi esposa, ni mis hijos, ni nadie de mi familia, en lo más profundo de mi corazón muchas veces nosotros sabemos que Dios no está hablando, pero somos tercos con Él. Vi vet många gånger att det är väldigt djupt inne i våra hjärtan där inte våra bröder eller systrar eller föräldrar, att ingen vet det där, att Gud talar med oss. Dios nos está hablando muchas veces, hermano. Gud talar med oss många gånger. Y muchas veces nosotros no queremos reconocerlo. Och många gånger är det så att vi inte vill ta och lyssna till honom. Como los dos caminantes que empezamos en la prédica, ¿verdad? Estos dos que iban caminando de Emaús, 11 kilómetros iban caminando por ese camino. Likt de här två personerna som gick den här långa vägen, den här 11 kilometer långa vägen. En lo más profundo de su ser sabían quién era el que le estabas hablando. De visste djupt inom sig att vem det var som talade till dem. Sabían que lo que le estaba diciendo él era Jesucristo. Och de visste att vem Jesus Kristus var. De visste vem han var och vad han gjorde. Pero no querían reconocerlo. Men de ville inte veta av honom. Igual nosotros muchas veces, hermanos, no queremos reconocer que Dios nos estaba diciendo esto y esto otro. Likt oss många gånger så händer det så att vi inte vill lyssna till honom då vi är under sorg. Dios nos está hablando muchas veces, hermanos, y nosotros somos reacios y no queremos entenderlo. Gud talar till oss många gånger, men vi är de dåraktiga som inte vill lyssna till honom. Para terminar, hermanos, Lucas 24:32. Och för att avsluta så kan vi läsa Lukas evangeliet kapitel 25:32. Cuando ya habían llegado a la casa en Emaús, ¿verdad? Cuando ya habían llegado a la casa en Emaús, 24. Lukas evangeliet kapitel 24, vers 32. Ahí está mal en sueco, dice 24:32. Det ska vara 24, det står 25 där, men det är 24:32. Dice así: cuando ya habían llegado a la casa, después de haber comido. Och detta är då efter att de hade farit hem och då, efter att de hade ätit. Y se decían el uno al otro: ¿no ardía nuestro corazón en nosotros mientras nos hablaba en el camino y cuando nos abría las escrituras? Och då står det följande i 32. Och det sa till varandra: brann inte våra hjärtan när han talade med oss på vägen och öppnade skrifterna för oss? 11 kilómetros estuvieron caminando con el Señor. De gick 11 kilometer med Herren. Y más o menos uno puede caminar, si anda caminando normal, son 4 kilómetros por hora que podría caminar, o 5 kilómetros por hora, más o menos, camina uno. Och om man går i en vanlig takt, vanlig gåtakt, så kan man kanske gå 4 kilometer på en timme. Eller 5 kilometer, beroende på hur snabb man är på att gå. Así que podemos decir más o menos durante 2 horas estuvieron ahí con Jesucristo al lado. Så man kan då säga att ungefär i 2 timmar gick de med Jesus utan att veta om det. 2 horas con el corazón ardiendo, ¿verdad? Sabiendo en su interior que era Dios que les hablaba. De gick 2 timmar med hjärtan som brann. De visste att Gud talade med dem, men de var alltför sorgsna. Más de 2 horas no reconociendo que era Dios que les hablaba. Mer än 2 timmar så gick de och inte hörde på Gud då han talar med dem. Lamentablemente, hermanitos,
Esas 2 horas no es nada con muchos meses y años que personas llevan sabiendo que Dios le está hablando, que Dios le está hablando y no lo quieren reconocer. Men tyvärr så är de här 2 timmarna väldigt, väldigt korta jämfört med de tiderna som de flesta brukar ha, där de går år utan att ta emot Guds ord. Hermanos, si Dios nos está hablando en nuestro corazón, si sabemos que es Dios que nos habla en la Biblia, en las oraciones, ¿verdad? No seamos reacios, no seamos tercos. Och låt oss inte vara så hårda och utan förtröstan, för vi vet allihopa att Gud talar till oss varje gång, att han talar till oss varje dag. Dios sigue hablando, hermanos. Gud talar fortfarande. Y si Dios le habla a usted en esta tarde en su casa, o mañana en la mañana en la oración, o en la semana, hermanos, no sea reacio. Si lo que Dios le dice, ¿verdad? Es para su ayuda. Och då Gud talar till oss, låt er inte då vara tröga och inte lyssna till honom, och gör det han säger att vi ska göra. Gör hans vilja, för att han talar till oss varje dag. Él quiere lo mejor para nosotros, no quiere cosas malas, dice la Biblia. No tiene pensamiento malo para con nosotros, sino que solamente buenos. Och Gud vill oss inget illa. Det står inte att Gud vill ge oss något ont eller vill göra oss något ont. Nej, han vill att vi ska ha det bästa. Así que, hermanos, si Dios nos habla, no seamos reacios. No caminemos esos 11 kilómetros sin creer lo que es. Så låt oss då inte vara tröga och stänga igen oss så att vi går i 2 timmar utan Herren, men att vi lyssnar på honom då han talar till oss. Que podamos escuchar la voz de Dios es mi deseo, hermanos. Att höra Guds röst är min, och låt oss låt oss bli förda av honom då, förda av Herren. Que Dios nos hable, hermano, en esta semana. Må Gud tala till oss den här veckan. Y que nosotros tengamos tiempo para escuchar su voz. Och att vi har tid till att höra hans röst. Que Dios le bendiga, hermano. Gud välsigna er, bröder.